Slutdelen första halvlek tycker jag är våran. Sen andra halvlek fram till deras egna mål tycker jag också det är bättre. Vi har en hel del lägen som vi måste göra mål på. Jag tror att det hade sett annorlunda ut om vi hade varit i ledningen i matchen. Efter det så tycker jag väl att vi ramlar ihop lite grann, vi är bättre än oss att få göra 2-3-0 lite för tidigt i matchen. Så det känns som att det dör där. Försöker få lite energi, vi gör 2 byten och de får en utvisning och vi får 3-1. Den här gruppen som vi har ger sig aldrig, det vet vi om. Och det är otroligt bra moral att göra 3 mål på de sista 10 minuterna. Det är riktigt, riktigt starkt där. Så det här kan bli en viktig pinne i slutändan. Men det känns som att första målet var väldigt viktigt i den här matchen. Jag tycker det är 2 bra lag som spelar och de är båda lag med bollskickliga. Och rätt så långa anfall får man ha. Så det gäller för oss att nypa fast bollen på offensiv planhalva och få långa anfall. Och det tycker jag vi gör rätt så bra bortsett när de gör 1-2-3-0 och inledningen av första halvlek. Men BP är ett bra lag och den här poängen kan förhoppningsvis bli viktig för oss. Vi ska vinna de 2 sista så måste jag för länge vinna en match av 2. Så vi har inte gett upp tredjeplatsen. Ja, rätt tom. Vi börjar jättebra, 26 minuter. Fantastiskt bra fotboll som tycker jag som Patrik är från tar över. Lite grann, det är rätt så mycket målchans åt båda hållen. Litet övertag för oss tycker jag, men det tycker jag alltid. Målchanser, jag tycker att Brian gör ett par otroliga räddningar i första halvlek. Då. Men kommer ut i andra halvlek, Degerfors kanske börjar lite bättre än oss. Sen så har vi en fantastisk period när vi spelar jättebra fotboll, så tar vi en otroligt dålig utvisning och 10 minuter kvar och Degerfors får sitt mål, så blir det ju att de får luft och vi har inte några byten vi kan göra i stort sett då heller, utan känns bara tro att släppa in så mycket på slut. Okej, frågor? Patrik, realistiskt, du ser på tredjeplatsen, jag har 2 matcher kvar, Falkenberg och Drager. Ni tänker inte bara ner 6 poäng där och så tar vi det andra. Nej, vi ska ta 6 poäng till, men då tror jag att vi kommer bli 3. Tror det är en gång och svåra matcher i världen med Hammarby. Jag skulle inte vilja byta med dem, Falkenberg och Drager bra, men vi känner oss i bra form. Vi har inte förlorat på länge och vi ska ha en hemmamatch mot Falkenberg nu och en gång ska bort i världen. Vi ska vinna den matchen, så det som man säger, Regnholm ska behöva vinna en match i alla fall för att klara den. Jag var lite upprörd direkt efter domaren. Vissa affärer man slås av. Vad är förklaring till det? Nej, det får man aldrig av domare, men jag tycker inte de har kontroll på matchen på båda håll. Jag vet inte vad deras tränare åker bort från bänken eller de liksom ska ta plats, jag vet inte vad det är. Sen vill vi ha mer tid att spela på. Niklas Karlsson håller ju boll med båda målen och vi åker på kort. Men tydligen så får man göra det efteråt, så är det något som man får börja med i så fall. Så jag vet inte, jag tycker det är svårt i alla fall. Det är inte därför vi tycker det, men tycker att vi kunde ha fått någon minut att spela på. Det är så pass viktigt för oss att få varje minut i den här matchen. Eftersom vi hade så pass bra drag och vi gjorde det så hade vi gärna spelat i alla fall tilläggstiden som man visar. Plus någonting till det eftersom det tar alltid tid i målen. Men så är det. Fler frågor? Robert, ni klarar den här frågan. Var det så? En pengar med superrätta kontrakter? Ja, det var väl i stort sett klart innan idag också. Nu är det praktiken. Jag har inte räknat exakt, men jag har inte funderat med helt. Okej, inga fler frågor? Välkommen, fortsätt trevligt.